Ja, de hade det. Ett betydligt antal krigsmän har man gripit till vapen för att nalkas huvudstaden och återgiva fred åt vårt gemensamma, nu olyckliga, styckade, döende fosterland. När varenda medborgare inser att våra avsikter är förenliga med vad samvetet och äran bjuda i varje dylikt bröst, kunna vi ej misstagas på i den fasta övertygelse att vårt oförfärade nit ska understödjas och gillas av varenda man som älskar fosterbygden, av alla våra vapenbröder, ej mindre än av våra obeväpnade medborgare. Vilka är då våra avsikter? Vi har räckt varandra handen upp på att rikets fäder och lagstiftare skulle äga frihet under våra vapens beskydd att sammanträda för att överlägga och besluta över det lidande eljest snart förstörda fäderneslandets angelägenheter. Vi har räckt varandra handen upp på att för deras fötter nedlägga de vapen vilka vi för deras frihet tillgripit. Oförfärade krigsmäns sammanhållna svärd skola sedan omkring svenska lagstiftares överläggningsrum bilda en skyddsmur som ingen våldsmakt förmår bryta. Vi har räckt varandra handen upp på att död och förstörelse skola träffa var och en som ännu vill förlänga Sveriges lidande, vare sig utländsk makt eller inländsk våldsverkare. Sveriges tyska länder är överlämnade till fienden. Finland, denna fosterbygd för det tappraste, ädlaste folk, är av fienden inkräktat. Vi har räckt varandra handen upp på att ej en aln mer av svenska fosterjorden ska överlämnas i fiendens händer. Sveriges bergsverk och handel ligga öde. Sveriges ungdom ett rykt från jordbruket för att naken och vanvårdad bliva ett rov för sjukdomar och döden. Jordbrukarens bördor och besvär är och sådana att han med allt sitt tålamod ej längre förmår bära dem. Utsugande skatter är och utan skonsamhet utfodrade. Vanmakten, eländet, förstörelsen griper omkring sig på förfärande sätt med varje dag. Vi har bara räckt varandra handen på att landets fäder och vise skulle äga frihet att återföra sällhet, välmåga och laglighet i fosterbygden. Måtte de högre och lägre stånden, liksom vi, modigt och förtroligt räcka varandra att fäderneslandet skall frälsas. Deras enighet är rikets styrka. Oenighet är förtryckarens framgång. Måtte Sveriges fäder och vise snart erbjuda fred och förtrolighet åt Sveriges grannar. Men måtte denna erbjudning vara åtfylld av den försäkran att varje svensk hellre ligger begraven under svenska jorden än han ser sitt fäderns land självständighet rubbad eller upplöst. Vår bundsförvant England skall veta att värdera ett folk som bryter sina bojor och rotfäster lagbunden frihet inom sitt sköte. Frankrike och alla århundradens hjälte skall högakta ett folk som jämlikar henne i bedrifter och krigsära. Rysslands och Danmarks regenter
oupphörligt syftande på sina nationers upplysning och ekonomiska omskapning, skola ej ofreda ett folk som har samma syftemål. När allt personligt agg undanröjdes, återstår blott gemensam högaktning, gemensamma fördelar, gemensam föresats att leva eller dö som självständiga folkslag. Vi har med bedrövelse sett Sveriges tillgångar utspridda, försvagade och bortslösade över landets vidsträckta gränser, utan ändamål, utan plan, utan allt syftande till redbar nytta, utan framgång på någon enda punkt. Måtte Sveriges sista, ännu återstående krafter ej av oförståndet missledas till ogagn eller verklig skada, ifall fäderneslandet påkallar dessa krafters användande. Dessa är våra önskningar för fosterbygden. Vi skola med glädje och tillfredsställelse offra liv och välfärd för deras uppfyllelse. Stor och ljuv blir för Sverige den högtidsdag då varje svensk man med bibehållen ära och självständighet återvänder till sitt fredliga yrke, till ny välmåga och till sälligheten inom sitt eget hus. Försvaret på en av rikets gränser är för en kort tid försvagad genom vårt avtågande. Men om fienden därav mot all sannolikhet och mot livna löften begagnar sig, ska han vid vårt hastiga återkomst snart av blodiga förluster få erfara skillnaden på ett krig som föres av personligt hat mellan styresmän och ett som härleder sig från trolöst bruten grannsämja emellan själva folkslagen. Vi räknar med full tillförsikt på varje militärisk befälhavares nit att med oss medverka, att med ljungeldens hastighet och styrka möta sin inländske våldsverkare och utländske fiender. Vi vågar slutligen yttra den önskan till våra älskade landsmän och medbröder av alla stånd, att den nyss påbudna allmänna krigsherren ej må utgöras förrän rikets ständer yttrat sig över deras behörighet. Karlstad den 7 mars 1809. Befälet över Värmlands förlagda trupper, Georg Alersparre. Ja.